Hörrni, vi ska titta lite grann på bilder på Stockholms stadshus. Här brukar ju Nobelfesten gå av stapeln den 10 december varje år. Men såklart på grund av coronapandemin så ser upplägget lite annorlunda ut i år. Varmt välkommen säger jag till Erika Lanner som är chef på Nobelmuseet. Tack så mycket. Kan vi inte börja med att kika lite närmare först på fredag. Jag vet att det håller på hela veckan. Men vad är det som händer på fredag? För det blir inte den här vanliga superfesten i stadshuset som vi är vana vid. Nej, men precis. Det händer ju en del grejer under veckan. Och det är ju prisöverlämnanden i pristagarnas respektive land, i deras, på deras hemorter. Ja. Så det som sker på fredag, det är ju en prisutdelning i Stockholms stadshus. Då är kungaparet där, kronprinsessparet är där, representanter från riksdag och regering. Och då är det musikunderhållning och tal. Och så får man då se filmer från de här prisöverlämningarna som har skett på olika håll i världen, på ambassader eller lärosäten. Så att allt detta vävs samman i en prisutdelning på fredag i Stockholms stadshus. Och då blir det själva prisutdelningen, men det blir inte den här Nobelfesten då, eller? Det blir ingen Nobelbankett. Nej. Däremot är det så att det finns ju möjlighet att uppleva Nobelbanketten i utställningsform hos oss på Nobelprismuseet i Gamla stan. Vi har en utställning om festernas fest som står i ett helt år. Så vill man det så kan man uppleva Nobelbanketten på det sättet i år. Och det är dessutom så att just på själva Nobeldagen så kommer Sebastian Gibran till oss som har lagat maten till Nobelbanketten tidigare och gör en festmåltid på museet, och det kan man faktiskt köpa biljetter till. Om man råkar befinna sig i närheten av Stockholm kan man göra Stämmer. Det. Men du, idag händer detta, för det börjar idag med en prisutdelning. Stämmer. Och då delar man ut några av priserna. Vet du vilka städer man är i just idag? Jag vet att man har varit i London och delat ut priset till litteraturpristagaren Abdulrazak Gurna. Och jag tror att i detta nu så pågår utdelningen till Giorgio Parisi i Rom. Och senare ikväll då så har vi en utdelning i Washington. Och då är det alla dessa tre, Manabe, Macmillan och Angrid, som tar emot sina priser i Washington. Och jag har faktiskt gjort en liten fusklapp, bara sådär. Ja, men här hade vi fusklappen, ja. Två priser delas ut imorgon då, fyra på onsdag. Och sen är det konsert på onsdag också. Sen är det Nobelkonserten i konserthuset på onsdag. Det stämmer bra. Fint. Och vad får man se då? Då är det solist och dirigent och Kungliga Filharmonikerna som uppträder i konserthuset. Och det här kan man följa digitalt? Det kan man göra. Och var går man in då för att kunna se det digitalt? Nobelprize.org. Där kan man hitta hela programmet, allt som händer under veckan. Ja, men bra. Då blir det lite Nobelfest i alla fall. Ja, det blir det. Stort tack för att du kom hit, Erika Lanner, som är chef på Nobelmuseet. Tack så mycket.